Ja, det är Jämtland som har gått upp ett här, men det är Vertea som har varit grepp för er nya. Och det blir också den ordningen i mål och... Ja, det är Norre Benoff som öppnar hårdast här. Här uppe vintar Ia med när man har sprungit tappa loppet. Det är Elinor som vintar för Nelly på upploppet. Elinor håller undan och hon vinner och frågan är vad klockan stannar på. Ja då.